Välkomna till ännu ett program här i serien Lär känna Jesus. Ja, alltså Jesus är ju kung. Han är Gud. Kungars kung, herrars herre. Han är den Gud som går genom Bibeln från början till slut. Han är alfa och omega. Han är Guds offerlam, men han är också lejonet av Juda. Han är mild, barmhärtig, offrar sig för hela mänskligheten. Men han är också en kung, han är ett lejon. Orädd, obeveklig, stark, beskyddande. Det är en ära och en det är stort att få tillhöra honom, att få leva i hans rike. Jag skulle vilja läsa lite ur det som jag har skrivit. Och då har jag skrivit så här: håll dig nära Jesus så kommer livet att blomstra. Jesus säger: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Han är Guds ord. Jesus är Guds ord. Han är ordet som blev kött, som blev människa. Som är mina fötters lykta och ljuset på min stig. Han är sanningen. Gud är rättfärdig och kan inte ljuga. Hela skriften är utandat av Gud. Han är själva livet. Så vill du leva, så vill du ha Jesus. Alltså det går hand i hand. Ett liv utan Jesus är egentligen inget liv. Det är egentligen ett låtsasliv. Men där ser man inte för man väl har fått smaka på honom, fått känna doften av honom, känna hans andedräkt, och vet man instinktivt att det här måste jag ha, det här vill jag ha, för annars så kommer jag dö. Dö kanske inte fysiskt, men andligt så är människan död. Men med Jesus så får du liv i din ande, du får liv i din själ, du får också liv i din kropp. Det faktiskt startar en föryngringsprocess i hela dig. Så du går alltså inte från ljus till mörker, eller liksom från så att du går neråt och blir gammal och skröplig och dör. Utan du går från mörker till ljus. Du får en ny fräschhet. Du blir fräschare för varje dag, månad, år som går med Kristus Jesus. Och då står det så här: men den som dricker av det vattnet jag ger blir aldrig mer törstig. Det vattnet jag ger blir en källa i honom med ett flöde som ger evigt liv. Så när du kommer till Jesus i dina tankar, i din bön, och sluter dina ögon och säger så här: Jesus, ge mig ditt vatten som jag vill dricka av, det som du ger. Då får du det, även om du inte kan se det, för det här kan vara en dårskap för människor. Kanske en dårskap för dig, men ge det en chans och se vad som händer. Drick av det vattnet så att du får evigt liv. Och när vi tar tid i stillhet hos Jesus mitt i vår stress och tänker på hans frid, och i vår brist och i vår begränsning tänker på hans fullkomlighet, kommer vi så småningom att smitta av hans liv. Vi blir allt mer lika honom. Och vi kommer då att flöda över hans liv. En aldrig sinande känsla. En källa som vår omvärld får del av. Och när vi får del av hans liv, då får vi del av lejonet också. Lejonet av Juda. Vi börjar bli fasta. Vi börjar stå för den vi är. Vi börjar liksom få en annan karaktär i vårt liv. Och det här är ett liv jag vill erbjuda. Inte jag, men jag vill erbjuda en relation med Jesus, en vänskap med Jesus. Jag vill presentera min vän Jesus för er här idag. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty
that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say, you're my God. We're all together loving, all together worthy, all together wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful to me. I never know how much it cost to see my sin upon that cross. I never know how much it cost to see my sin upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful to me. Light of the world, you step down into darkness, open my eyes, let me see. Ja, han steg alltså ner till jorden. Gud själv steg ner till jorden i människogestalt, tog på sig all mänsklig synd, spikade upp den på korset. Alla sjukdomar, all smärta, allting, bara spikade han fast på korset. Så att i honom som lever idag och i evigheternas evigheter finns det också helande. Men det kommer vi till ett annat program. Ha det riktigt gott och ta tid med Jesus.